Jaha, bokmässan i Göteborg. Ja, det är så roligt. Ja, du kanske ska dit imorgon efter maten. Ja, klockan 4 imorgon ska jag delta i ett samtal. Då får man gärna komma dit. Det ser man på. Ja, det handlar om när det blir dålig stämning i studion. Så att jag har ju lite att tillföra. Nå, ska vi hoppa ner då till bokmässan förra året? Det är ungefär 100 000 människor som går dit och det var turbulent då. Det var 100 författare som valde att bojkotta bokmässan eftersom nya tider, extrema nya tider, fick delta för andra året i rad. Men nu är det lite annorlunda, va, tror jag. Anneli Ahlqvist, hon är där redan. Vad händer just nu då? God morgon på er och välkomna till Göteborg. Ja, än så länge är det väldigt lugnt här inne på Svenska mässan. Klockan 9 så öppnar portarna för de första besökarna som kommer hit till årets bokmässa. Du, Frida, hur har mässan påverkats av allt det negativa som hände förra året? Vi påverkades på olika sätt, men man kan väl framförallt säga att en enda utställare av 800-900 tog allt vårt fokus. Och det var vi tvungna att ta oss ur, för en bokmässa ska vara så mycket mer än att handla om bara en enda frågeställning. Och där är vi nu. Men hur har det påverkats årets mässa? Nej, men vi har full kraft framåt och vi upplever verkligen en stark längtan till bokmässan, både bland våra besökare men också hos våra författare och förlag som är på plats här. Så det känns verkligen positivt. Det har inte blivit färre författare som kommer hit eller ni oroas för färre besökare? Nej, vi är väldigt förväntansfulla och hoppfulla i att det ska bli en fantastisk bokmässa med fullt fokus på litteratur och läsning och bildning och mötet mellan författare och läsare. Så som det ska vara. Så som det ska vara, verkligen. Men du, i år har ni valt att säga nej till högerextrema nya tider då för första gången. De har varit här i 2 år. Hur resonerar ni kring det? När jag tillträdde som ansvarig för bokmässan så var det viktigaste för oss att ta oss ur den kris som var. Och när vi tittade på vad vårt uppdrag var och hur vi ska balansera allt vad en bokmässa ska vara, så blev det ändå ett ganska lätt beslut i att vi kan inte låta den här utställaren stå i vägen för att utveckla och driva bokmässan framåt i många år framöver. Och nu har vi fokus. Vi har en ny ledarskapsscen på plats. Crime Time flyttar in i Göteborg och vi har massa olika nya spännande satsningar här. Mm. Hur tänkte du? Du tog över som mässgeneral efter förra året när det här hade skett. Hur gick dina tankar? Men jag brinner ju för bokmässan. Jag är lärare i grunden så att bokmässan ligger verkligen mig nära. Och så det var självklart för mig att tacka ja när jag fick erbjudandet. Jag älskar bokmässan och vi är många som verkligen känner den passionen. Inte bara vi som jobbar med bokmässan utan alla våra besökare och författare och förlag och utställare. Om du får välja någonting på årets mässa och lyfta fram, vad skulle det vara? Ja, men Crime Time är ju en spännande satsning. Jag ser verkligen fram emot att få välkomna hela Sveriges deckarelit här. Men jag personligen ser fram emot Rum för poesi som får ett större rum och massa spännande estradpoeter som Nino Mick och Alexa Lundberg och så vidare. Så det ser jag fram emot. Lycka till med årets mässa och klockan 10.00 så sköter du den officiella invigningen. Lycka till med den också. Tusen tack. Vi är tillbaka härifrån Svenska mässan om en timme ungefär. Då har vi med oss författaren Björn Ranelid. Missa inte det. Nej, det tänker vi inte missa. Och missa inte när du är där då och babblar. Nej, det ska bli roligt faktiskt. Ja. Mm.